Ibland undrar vi varför vi ska behöva göra hela jobbet. Ja, vi tycker att våra informatörer också skulle kunna slita lite. Ja, så vi bjöd hit den. Polisen. Här är det Krille då. Tjenare. Tjenare, läget. Bra. Du? Ja. Jag har hamnat lite problem. Vadå? Nej, du vet den där fälgar? Ja. Som försvann? Ja. Jag fick syn på en Nissan utanför Toyota Center nämligen. Ja. Som hade likadana. Ja. Och tänkte sno dem. Men det är bara det att han som hade bilen, han högg mig. Det var inte så himla bra. Så jag sitter på hans jobb här nu. Jaha. Och han är inte så jävla glad på mig. Så jag undrar, nu kan jag bara säga till honom att... Jag har gärna förklarat för honom, men han tror inte på mig då. Vad har jag med saker att göra då? Nej. Får jag prata med honom eller? Ja, visst, vänta lite då. Hallå, ja? Ja, tjena. Är det du som har bett honom att komma och sno mina grejer på bilen? Jag har ingenting med saker att göra, ska du veta. Men du, han säger själv till mig att han är och hämtar tillbaka sin kompis fälgside, va? Och går på min bil. Vad är det för sätt att bara gå och ta folks grejer sådär? Jag skäller inte på mig för det, jag har inte en aning om detta. Men du skickar en legist för att vandalisera min... Jag har inte skickat någonting! Vet du vad jag tycker du kan göra? Du kan komma hit med din Nissan Micra så kan jag få dra några rediga repor i lacken på den och sparka in fronten på den. Då ska jag sparka in fronten på dig i så fall. Jaha, du hotar med stryk nu också? Du? Först jag har inte ens med saken att göra! Först skickar du någon kille som ser ut som en riktig råligist och gör sönder min bil. Och sen så är du tyke mot mig också. Du? Ska du säga? Innan du börjar att anklaga mig så ska du ha bevis för det du säger. Ja men det har jag honom här ju. Ja. Du vet vad jag ska göra med din kompis? Det ska jag berätta för dig. Jag ska köra iväg honom till Gamlestaden, till Gamlestadsvägen 4. Det känner jag två stycken killar som jobbar på radio på det här Radio City. Jag ska be honom att gå ut i direktsändning och säga att du är en ligist och du skickar iväg kompisar för att sno grejer. Jag har inte med saken att göra för 5 öre. Ja men nu åker jag iväg till morgongängen på Radio City så ska de hänga ut dig. Jag har inte med saker att göra för 5 öre. Du vet morgongänget som kör luringen. De som lurar folk i telefon. Du hänger inte med här alls. Det här är morgongänget som ringer. Det är totalt stopp igen här, ja. Hallå där. Jävla grisar. Vill du säga något till din kompis här? Ja, jag får prata med han. Ja. Hallå Christian. Hallå där. Jävla gris. Var det allt du hade att säga, Peter? Nej. Vi får nog ta resten efter sändningen, tror jag.